43, vilket binomiska kvadrateras. För att ge 4x upp till 2, addera med 4x, addera med 1. Ska vi titta? 4x upp till 2 kan man skriva 2x upp till 2, x upp till 2. 1 kan man skriva 1 upp till 2, det funkar. Men det måste vi ha också 2 multiplicerar med det första, alltså 2x. Multiplicerar med det sista som är 1. Och det är också 4x. Det går bra. Så har vi det första, 2x. Den sista, 1. Det är addition emellan, därför det allting är addition. Det är lika med 2. Upphöjd med 2. Okej, jag repeterar. Det måste vara 2x, och därmed 1 i parentes, upphöjd till 2.